välkomna tillbaka då till dagens avsnitt här från Lillens Mek. Ja, igår fick jag faktiskt lite grejer. Jag fick lite leverans ifrån Ruta och jag fick nackstöd ifrån VP. Så var min mamma här igår och jag skulle byta däck på hennes bil. Och sen så, efter jag hade gjort det, så ville hon hjälpa mig att sätta dit framrutan. Så det har vi gjort nu. Sen har vi flyttat över kombin till lyften. Nu sitter en flång ny ruta i. Riktigt nice. Med den här blågröna kanten. Så bytte jag även torkarmotor. Eller själva mekanismen har jag bytt. Och så håller jag då på med den här huven. Alltså vi ju lacka om här nu. Alldeles strax. Eller när det nu finns tid. Äntligen har jag fått över den på lyften. Jag var ute och provkörde den igår faktiskt. Och han gick väldigt bra. Ja, skönt. Och där står då V18-motorn. Som ser i 65an. Och 65an har vi bytt plats med. Han har kommit in i det skjulet där min dotters bil står. Så igår då höll vi på här och grejer med rutan. Och så fick vi fast den igår. Satte dit innepanel. Och så monterade jag de här fina nackstöderna då. Jag har nackstöd i min kombi. Det blir ett riktigt lyft. Sen håller jag på just nu och varmkör den här 65an här ute. Ja, gör så. Och här håller vi på och varmkör. Jag håller på och ställer in lite tomgång och så vidare. Och tomgången där kan man alltså justera där då. Jag har ju så starka nypor så att jag kan liksom justera med fingrarna här va. Nej, jag fick ju ett allvarligt fel på honom. Det var ju för att han går ju så himla blått. Så jag går och gasar till där så får vi se. Det syns knappt va? Ja, han går väldigt bra faktiskt. Nu håller jag på varmköran bara. Ja, det är underbart. Den går väldigt. Jag kan ha den. Så att, ja. Nu stänger jag av. Så. Så där. Är riktigt skönt faktiskt. Jag stänger inte helt. Man vet aldrig. Ja. Så vi går och tittar till... Vad fint. Står han bra där. Så idag faktiskt så blir det mestadels slipning på min 65a. Blir det. Då blir det slipning på den här.
är lika bra att jag kan stå här inne, tänker jag, och så slipa då. Så slipper jag köra ut och in och knuffa och så. Så det här så jag ska bara flytta bilen lite vänster så att jag får plats bredvid här. Och då tänkte då tar jag domkraften under bakaxeln. Och så flyttar jag över lite då. Så jag har gjort ordning i motorutrymmet. Rätt så skapligt faktiskt. Ursäkta om det inte är så bra belysning här inne, men det är... Jag får hämta lite lampor och så sen. Jag får hämta en lampa här sen när jag kollar över allting. Men jag har slipat allt och så har jag lagt på smedjans på alla. Jag ser om det kanske ni ser där förresten. Ser ni att det är vitt där? Det är smedjan som gör det. Och det kan man liksom måla direkt på. Så att jag låter det vara. Det blir som en rostskydd eller ja. Och här har vi min dieselvärmare. Har jag en där. Och så har jag en 20 liters dunk står där. Med diesel i. Och då köpte jag faktiskt en här tillsats till de här. Jag har inte berättat i någon video förut. Men jag köpte en tillsats. Och då är det ett rör som går ner i den. Och så är det en jättelång slang. Då kan man liksom ha värma någon annanstans. Och så kan man ha en dunk med en nivåreglering bara. Så sköter det sig självt. Kan man titta i dunken och se hur mycket man har. Och så kan man tanka den sen. Så sköter det sig självt. Det är ju liksom originaltanken. Den är inget av. Sen har jag ju då nästa projekt. Den här palllyftaren, han lyfter inte. Han lyfter inte alls. Han släpper förbi oljan. Titta hur jag gör. Den här har funkat en gång, men han vill inte lyfta bara. Den måste jag laga. Jag vill jättegärna ha den. Men jag vet inte hur det här funkar här i. Jag tror inte jag har plockat isär någon sån. Men jag tror det ska finnas en renoveringssats till de här. Kan man byta dem? Ja, vi får se vad det blir. Jag ska i alla fall en av mina grannar ska komma alldeles strax här nu, så ska jag hjälpa honom bara att byta några tändstift på en bil. Sen så jag fortsätta slipa på den här. Sen har jag ju den här och morsla med lite. Har jag. Lite allt möjligt på den här. Så poleras skärmkanter. Städa den. Tänkte jag. Han har ju stått still nu. Men igår var vi ute en sväng. Det gick i... Jag körde med 5:ans växel och det igår. Och det gick ju jättebra. Nu ser man startar igång. Så bara se att det ligger några kaklar och sånt i vägen här i framme. Laddningen där får stå på så länge. Ja, den funkar i alla fall. Det var inga konstigheter. Det var inga konstigheter alls. Så gick jag runt den igår och tittade igenom lite vad det är som har lossat och så vidare. Jag tror jag drog åt 7 bultar till bakvagnen igår. De hade tydligen lossat. Eller det blir så när jag ligger. Och så fick jag även en leverans på blinkersinsatser i fram. Och en renoveringssats till huvudbromscylinder. Jag har väntat på länge. Men nu har jag det. Och de också. Men de här ska jag inte sätta på någon bil alls faktiskt. Men jag vill ha dem hemma. Jag har 2 stycken ligger här. De är färdiga för att sätta dit. De har jag redan gjort ordning. Jag ska ha till 65 man sen. Nu har jag dem klara.
Ja, så det är lite det som händer. Jag ska städa upp lite och sen så jag fortsätta slipa på den här 65an där ute. Så jag blir färdig med den. Sen så jag lägger lite fokus på min kombi. Den ska få stå ute i några dagar. Och så får jag hoppas på när vi har lite tid över då. Både Robban är ju det som är viktigast. Att man hinner att blåsa på min huv. Så att jag kan ut och åka med den sen. Det hade varit skönt att ha haft den under påskveckan här nu. Haft den åkt i. Men det... Han är ju körbar så att... Så jag justerar lite dörrar tänkte jag på min kombi också. För det verkar som att det är något som... Så. Den funkar bra men ja. Det är lite sådana här små grejer jag hittar liksom. Så jag tänker att kan man gå och justera lite. Lysa med lite. Ja. Härligt. Det var rätt skönt faktiskt att få över den igår på lyften och så gick jag under. Så drog jag åt kardan då. Drog jag åt den stenhårt. Och sen får jag efterdra igen. Jag ska köra en sväng till och så efterdra igen sen. Eftersom det var så här att när jag demonterade, när jag plockade isär växellådan. Alltså den här medbringan som sitter i lådan. Jag hade ju bara en tvåarmad avdragare. Och när jag drog ut den så ville den jättegärna böja sig lite. Men nu när jag har dragit den en gång, då såg jag att han började dra sig tillbaka igen. Och då tänkte jag, då kan jag efterdra hela tiden. Till slut så kommer han ju bli helt flät så att säga. Ja. Vi får bara städa. Det ser inte klokt ut. Jag måste skicka till min sambo också för jag tänkte nog ändå så nere i godisaffären så tänkte jag att hon tar med sig lite lock till mig. Jag behöver ha det. Ja. Men. Ja, nu vet ni vad som händer i alla fall. Och det är bara som sagt slipning tills den är klar. Sen blir det lack. Så ni får ha en riktigt fin och trevlig helg så hörs och syns vi. Och sen kommer det även komma såna här sen, hoodies och sånt. Det kommer komma. Men det är inte än. Det är på gång i alla fall. Så då kan ni beställa. Ha det gött så hörs och syns vi. Adjö mina vänner.